Jag heter Patrik Hyttel. Idag ska ni få följa med mig hem här där jag ska ge lite tips och tricks. Kan vi gå in och värma upp oss lite? Börja rida lite. Nu till exempel rider lätt B eller lätt A, så ska ni kunna ha honom kanske lite mer mot medelsvår form där. Hemma i träning. Så att ni hela tiden är medvetna om, okej, vilken form har jag på hästen? Var behöver jag ha honom? Är det här uppe? Är det här nere? Kan jag gå rakt på linjen? Så ja, bra. Och hela tiden, halsen är en muskel. Variera halsen. Behöver inte alltid gå, nu går det lite högre form. Lite mer upp mot, skulle jag säga, lite lätt A. Lite medelsvår. Men jag ska i vilket läge som helst kunna kanske lägga den lite lägre i halsen där. Och den ska kunna gå en samma rytm. Det är precis samma sak som med all samling. Takten och rytmen håller sig densamma. Jag ska kunna ta upp halsen lite igen. Där. Då kommer också näsan, som man säger, lite mer fram. Men när hästen går lite lägre i formen, om man säger att den går, ska ta den ännu lite lägre, så kommer den också något bakom lodplanet. Vilket heller inte är någon katastrof. Man känner precis samma sak. Sen kan jag ta upp halsen ännu ett snäpp. Så kan jag ta upp den där. Där har jag lite mer emot. Sen, ja, skulle jag säga medelsvår Sankt Georg-nivå. Det är precis det här som ni ska känna på era hästar. Att ni har de här lägena utan att det blir mer som press i gången. Eller att hästen tycker att det blir liksom mera konstig travsteg. Utan en vanlig travrytm. Och när ni känner att ni har det här, de här olika hållen, lägger ner honom lite igen. Där, lite lägre, där. Och sen kollar jag, kan jag rida lite framåt. Med arbetstravstempo. Där. Och kan jag komma tillbaka lite grann. Så, och sen gör jag avbrottet. Hopp, bra. Och så känner man, han är mjuk. Kan jag flytta in fram den lite, samma sak. Lite grann, bara försiktigt, även om det är en ung häst. Bara kunna flytta in framdelen, en aningen. Ska jag inte få för långa tyglar. Så. Så att jag känner här, kan jag hålla den rak? Kan jag flytta in framdelen lite grann? Så, kan jag vända? Hela, det är precis det här som när ni håller på med era hästar. Man liksom får hästen hela tiden uppmärksam. Då blir det heller inte jobbigt att rida. Då blir det heller inte jobbigt för hästen att röra sig. Den hästen går i sin egna balans. Så jag tror att det, oavsett vad för typ av häst ni håller på med, så få hästen känslig och få hästen uppmärksam. Det kommer göra er ridning mycket, mycket roligare. Och mycket, mycket bättre. Och kan jag lägga ner halsen lite, så ser man liksom takten stanna kvar. Där. Men jag har en mjukare form. Där. Och kan jag släppa halsen. Och den fortsätter. Och sträcker handen helt neråt.